Välkommen, det här är nyheter från VK. När Gerd Olofsson blev änka hörde hon av sig till Telia för att få byta förnamn på telefonabonnemanget. Telia omvandlade då hennes autogiro till en faktureringsbetalning med flera extra avgifter. Under snart ett halvår har hon kontaktat Telia ett flertal gånger för att de ska ändra abonnemanget utan resultat. De lovar att det ska ordnas i slutet på mars är det klart och i slutet på maj är det klart. Men det ordnar sig inte? Nej. Och en del vet du inte ens vad det är du betalar för? Jo, ja, det är mest faktureringen 29. Men det här 75 kronor då, och 68 kronor, det vet jag inte hur de räknar. Idag var det härliga 23 grader i Umeå och vid lunchtid var det nog både en och annan som funderade på ett dopp för att svalka sig. Men säg det som varar. Redan till helgen försvinner värmen och termometern kommer nästa vecka att visa mellan 12 till 13 grader enligt SMHI. Umeå ska satsa på bostadsbyggande och bygga 2000 nya bostäder per år. Det var kontentan när Socialdemokraterna och Miljöpartiet idag presenterade budgeten för 2017. Även i år kommer det bli nedskärningar inom alla nämnder i kommunen. Mer om budgeten på vk.se. Förberedelserna inför studentbalen i Lycksele är i full gång. Sammanlagt blir det 95 par som ska dansa på Hotell Lappland på fredag. Balen arrangeras av 4 elever som är nervösa men förväntansfulla inför kvällen. Nu tackar jag för mig. Alla inslag finns på vk.se.